Då ska vi se. Då ska vi förenkla de här fyra uttrycken. Och har jag ett minustecken för en parentes så kan jag då ta bort parentesen. Men när jag gör det måste jag ändra tecken här på alla termer inne i parentesen. Så här då får jag 3 stycken x subtraherat med x subtraherat med 5. Det här plustecknet blir minus. Och x här som är positivt, det blir också negativt då. Sedan förenklar jag 3 stycken x subtraherat med x. Det är 2 stycken x minus 5. Sådär. I B-uppgiften så får jag multiplicera in tvåan som finns före parentesen. För här har jag ett gångertecken. Även om det inte skrivs ut så finns det ett gångertecken där. Så jag får 2 multiplicerat med 3x. 2 multiplicerat med 3 som är 6. Så det blir 6x. 2 multiplicerat med minus 4 som är minus 8. Och så sen då har jag ett plustecken här då. Plus 1. Så jag får 6 stycken x. Subtraherat med 7. Sådär. Sedan i C-uppgiften så har jag 3x i kvadrat adderat med. Och så sen har jag x och en parentes här. Så jag skriver det här 3x i kvadrat. Så jag får 3 stycken x i kvadrat minus. Sen x multiplicerat med 2x. Det där blir plustecken, förlåt. Plus före parentes så kan jag bara ta bort. Så jag får x multiplicerat med 2x. Så jag får 2 stycken x i kvadrat. X multiplicerat med minus 1 blir minus x. Sådär. Och jag har då 3x kvadrat plus 2 stycken x kvadrat. Det blir 5 stycken x kvadrat. Subtraherat med x på det där sättet. I det här så har jag samma sak. Men här har jag ett minustecken före tvåan. Och då gör jag en tvåstegsraket här. Jag tar och skriver femman och jag skriver minustecknet. Sen tänker jag mig att jag multiplicerar in en tvåa i parentesen utan att ta bort parentesen. Så jag gör en parentes här och så multiplicerar jag in en positiv tvåa. 2 multiplicerat med 4, det blir 8x. 2 multiplicerat med minus 3, det blir minus 6. Sådär. Sedan så tar jag bort parentesen och ändrar tecken. Så jag gör det här teckenväxlingen som ett andra steg här då. Så jag får 5 minus 8x och minus minus är det blir plus. Så det blir adderat med 6. 5 adderat med 6 det är 11. Subtraherat med 8 stycken x. Sådär.